Luciano, din tur. Varsågod. Hej, hej. Läget? Det är bra, själv? Helt okej. Okay. Hur känns det att vara här? Det känns skönt faktiskt. Nice. Lite trött bara. Ja. Efter allt. Har du, jag tänker Luciano. Ja. Si? Yes. Un nome italiano. Grazie. Ja. Eller? Ja, det är det. Italien och Sverige. Italiensk påbrå. Ja. Coolt. Som Pavarotti. Ja. Sjunger du som Pavarotti också? Nej, nej, inte min stil av musik. Tyvärr. Men du, om du är så trött, har du energi för att liksom göra det här nu då? Alltid. Ja, skönt. När det väl gäller. Vad ska du sjunga för oss då? Jag tänkte ta Here I Go Again med Mario. Okej. Kör. Here I go, cause you hated me, treating me ungratefully. You didn't appreciate me, you say you never loved me. People told me to leave you alone. Crazy messages on my phone. All time it went, I'd be wrong. To make me feel so strong. Here I go again. What's in your way you walk? What's in your way you talk? What's in your way you kiss? What's the way you love? What's the way you hugging me? All time it went, I'd be wrong, baby. Tack. Tack. Tack.